T333 eller T3431. Skriv om för män så att A står ensam kvar i vänstra ledet. Så har vi A där. A plus 3 är lika med B. Ska skriva om. Jag ska ta bort 3 där ifrån genom att subtrahera båda led med 3. Så har jag A är lika med B subtraherat med 3. Där är jag klart med A. B. Sedan A subtraherar med 3 är lika med B. Den här gången vill jag inte ha negativ 3, så där är jag båda led med 3. Så har jag A är lika med B där är med 3. C. Så är det 2A är lika med B. Dividerar vi båda led med 2. Därför jag vill ha A kvar ensam. Så har vi B dividerar med 2. Eller en halv B. Sen har vi D. A dividerar med 4 är lika med 2B. Jag vill inte ha 4 där. Så multiplicerar jag båda led med 4. Därför är det division just nu. Sen är det 1A bara kvar där. Så har vi 8B.